What can you do as a student or teacher if you feel like your education is missing important perspectives? Engineering students at Uppsala University have founded the Reflective Engineer in order to put a spotlight on the issues regarding sustainability and ethics which they feel are lacking in their education. Vi är en slags hållbarhetsförening för ingenjörer som också tar hand om etikfrågor då. Så vi samlar ingenjörer på Ångström och helt enkelt ordnar seminarier och olika event, olika projekt, seminarier, föreläsningar som tar upp de här frågorna. Och försöker svara på sånt som är relevant för våra utbildningar som vi inte tycker tas upp. Det är väl egentligen huvudgrejen, så här, kärnan. Det är intressant att lyfta in de frågorna, för vi får ju inte dem, så jag tycker de saknas. Och oftast så är ju inte lösningen på ett problem enbart en teknisk lösning, utan det finns kanske samarbeten som är lösning eller en förändring i en vana eller något sånt där. Och då måste man ju ta in det med ett tvärvetenskapliga perspektivet. Ja, precis. Jag tror också att ingenjörer jobbar ju ofta i stora projektgrupper. Liksom. Det är stora, vi är själva då så här miljö- och vatteningenjörer då, eller ska bli. Och stora miljöproblem som säkert kommer beröra jättemånga olika discipliner. Och då är det ju bra om man har någon slags kunskap och utgångspunkt för att kunna bemöta olika områden och kunna samarbeta med olika discipliner. Och man pratar mycket gott om att det ska finnas, men jag tycker inte att det riktigt eftersträvas då liksom. Ja, det känns verkligen som att det finns en efterfrågan hos studenterna också att diskutera frågorna. Men att det utrymmet finns inte inom kanske en kurs, för det finns inte den tiden. Utan det är föreläsningar, lektioner och labbar. Men med det här diskussionsklimatet finns inte riktigt. Nej, verkligen. The Reflective Engineer is an informal group of students that also collaborate with other student and teacher groups. Vi har inte varit någon väldefinierad grupp liksom, utan vi gör lite det vi känner för. Vi har haft lite samarbete med Fossil Free nu senast och även nu med någon lärarledd förening som ska prata om etik. Och där är det ju verkligen blandat. Det är jättemycket forskare som är med där och även våra gamla lärare liksom, som vi har haft. Och då sitter man med dem och diskuterar typ olika. Man har haft någon föreläsning om etik och så kommer det upp frågor under föreläsningen liksom. Ja, det är bara vi studenter som anordnade, men nu som Theo berättade om det här senaste samarbetet är ju tillsammans med Tecknat. Så då är det tillsammans med lärare. Exakt. Också. Och då finns det ju ett stöd där, för då är det ett samarbete, men annars så är det ju att vi bokar lokaler och sånt som en fristående studentgrupp då. The exchange of ideas and deepening their own knowledge and meeting the opinions of others is what Theo and Anna find most rewarding. Det är väl mycket också att bli insatt i ett ämne, tycker jag. Om vi väljer till exempel att diskutera ingenjörens, eller om man har något ansvar till exempel när man väljer ett yrke, något etiskt ansvar att välja det ena eller det andra yrket, så måste man ju själv sätta sig in i vad tycker jag och var står jag i de här frågorna. Och det tycker jag är liksom kanske den roligaste grejen personligen. Liksom. Att möta andras åsikter och att bolla med de tankarna själv. Liksom. Exakt.